Tack herr talman, tack statsministern och välkommen till Europaparlamentet. I Europaparlamentet har vi 20 svenska ledamöter som statsministern vet. Flera gör ett ganska stort avtryck. Cecilia Wikström leder den viktiga ordförandekonferensen och har levererat en stabil majoritet på migrationsområdet. Din partikamrat Marita Ulfskog leder förtjänstfullt väldigt ofta MPL-utskottet. Det är inte alltid vi håller överens i sak, men vi är ofta glada över det arbete hon utför. Detsamma med kollega Gunnar Hökmark som arbetar i ekonomiutskottet och industriutskottet. Själv har jag fokuserat på utsläppsrätter, jordbruk och djurskyddsfrågor under mandatperioden. Svenskar har ofta kunnat skapa majoritet och jag tror att vi alla i våra partigrupper har ett större inflytande än vår numerär. Men därför blir jag något orolig när jag ser över statsministerns ministrars närvaro på rådsammanträdena. Sverige har en nyckelposition i Europasamarbetet för att få detta att fungera och att leverera de sakerna statsministern så förtjänstfullt lyfte. Men vad kan vi göra för att öka statsministerns ministrars närvaro på rådsammanträdena så att vi verkligen lever upp till vår fulla potential?